För att dela ut det priset är en person som ofta får höra att hon är Messiah Hallbergs fru. Så här är hon. Så här är hon. Babbel Larssons älskarinna, Kristina Nordhager. Och ja, det ska vara hål på vänster strumpbyxeben. Så att ni vet. Vad jätteroligt att vara här. Jag ska dela ut pris för årets tv-personlighet. Och det vore så himla enkelt för mig att liksom dra något så här feministiskt skämt. Typ, till och med när det är dags att dela ut pris för årets sämsta prestation så är det bara några män som tar plats. Men det tänker inte jag göra. Det är visserligen tre män nominerade i min kategori, men inte den typen av män. Det är inte sådana som bara tar och liksom brer ut sig. Vi har Daniel Nanskog, han är nominerad. Har vi bild på honom? Ja. Hur vig är inte han? Jag hörde att en dag så var han så vig så att Johanna, hon fick byta liksom och tillfälligt hoppa in i TV4s VM-studio. Vilken prestation! Och han är inte ensam. De nominerade i denna kategorin är...